13 och 14. Eh, här är en värdetabell till funktionen y är lika med kx plus m som ni ser här. Bestäm m, bestäm lötningen k, vilken är funktionen. Och Det är jätteviktigt att ni förstår vad det är m är. m är hela tiden r när x är lika med 0. Det måste ni tänka på. Det. Att M är lika med i värde när X är 0. Så ni ser tittar här: ne? X är 0 och M är negativ 3. Så min M är lika med negativ 3. Alltså i är lika med M när X är 0. Det är svårt för eleverna. Först och ano. kommer ihåg det. K då. Det ska vara litet k men jag kan inte göra det just nu. Eh, det betyder att varenda x till höger, alltså från 0 till 1, så tittar jag skillnaden eller hur många gånger går jag upp eller ner. Och så ser jag här att det blir minus 2 mellan dem. Där också min, minst två mellan dem. Så varenda steg i x så går jag ner två steg i y. Så det ska vara negativ två. Så har vi c. Nej. Jag kan inte se c nu. Okej, okay. c. Så har vi vilken är funktionen? y är lika med kx negativ två x Minus m, also m r er negativ 3 som jag skriver uppe. So je